Välkomna! Väldigt kul att ha er här nu. Bettina Kaschefi heter jag och är chef över kansliet som jobbar med skattenytta. Med mig idag har jag Jan-Erik Nilsson, professor emeritus, VTI, som ska diskutera frågan kring infrastrukturinvesteringar. Och Leif Östling, ordförande och grundare till Kommissionen för skattenytta. Mycket spännande att ha er här. Nu är det ju så här att den 24 februari så hade vi ju ett stort seminarium där du, Jan-Erik, talade. Och seminariet handlade om kostnadsutveckling och fördyringar kring ett antal infrastrukturprojekt. Det seminariet ligger på hemsidan skattenytta.se. Namnet på seminariet var Vad får vi för 799 miljarder? Vid det seminariet så deltog också Catharina Elmsäter-Svärd, före detta infrastrukturminister och nu vd för byggföretagen. Helena Lindberg, riksrevisor, och även Lena Eriksson, före detta generaldirektör för Trafikverket. Idag så tänkte vi att vi skulle plocka upp de lösa trådarna från det seminariet, och jag är som sagt väldigt glad över att ha er båda här. Låt mig börja och backa bandet. Du presenterade en granskning av stora infrastrukturinvesteringar, Jan-Erik, och diskuterade på seminariet utifrån en rapport som du har tagit fram. Hur stora fördyringar handlar om, och kan du berätta lite? Ja, alltså underlaget till rapporten är en kollega till mig som har utvecklat och som vi sedermera har bearbetat. Men det handlar om stora projekt, och ganska riktigt, ifrån början när de kom till. Det vill säga att när någon tryckte på knappen och sa att vi kör igång med de här grejerna, vilket skedde i början av 1990-talet. Det är 7 projekt som ingår i den här granskningen. Mm. Och det har dragit ut på tiden. De började då och sen har genomfört för trafik under de senaste 10 åren. Ett pågår fortfarande, det är Förbifart Stockholm. De som är avslutade ligger den reala kostnadsökningen i storleksordningen 120-125%. Så att om vi bortser dem, då har vi alltså tagit hand om inflationen och verkligen tittat på hur mycket dyrare blev det för skattebetalarna, och då hamnar man i de storleksordningarna. Det är ju enorma siffror. Leif, hur ser du på den här frågan? Ja, det är ju stora projekt, och stora projekt, jag vet ju från industrin. Man ska bygga ett stort gjuteri eller en stor fabrik, man ska etablera sig på ett nytt ställe. Det blir alltid lite dyrare än vad man har tänkt sig. Och skälet är ju att man vet inte allt som man borde veta när man sätter igång ett sådant här projekt. Och det som är viktigt i sådana här stora projekt och i industrin som vi jobbar väldigt mycket med, det är kontroll, kontroll, kontroll. Hela tiden följa projektet för varje etapp som man går igenom under etapperna och sedan göra en rapportering upp till huvudledningen. För det finns alltid ambitioner som kommer upp under resans gång. Och det måste man ju ta ställning till. Ska vi ta och genomföra den biten också? Eller ska vi tacka nej till det? Är det så att vi inte behöver det? Och de besluten, det kan vara en ledning i ett företag fatta. Men kontroll, kontroll, kontroll. Ja, Jan-Erik, är det brister i kontroll? Alltså det är ju enorma övertraceringar vi talar om. Vi sätter lite över 100% i reala termer. Vad säger du när Leif säger på det här sättet? Ja, det är precis så som man måste jobba med de här sakerna och lägga upp på bordet. Och det finns rimliga förklaringar till att kostnader ökar. Vi hade flera exempel vid det seminariet. Ett som jag kommer ihåg, det var någon som påpekade att man fått en förändrad lagstiftning när det gällde restprodukter när man bygger tunnlar. Det vill säga att sprängsten nu ska behandlas som miljöfarlig verksamhet. Och det är självklart, ändrar sig lagen jämfört med när man började med den här processen så blir det dyrare. Mm. Det är inget konstigt.
Men det är klart att man vill ju veta, blir det 10 miljoner dyrare eller 100 miljoner dyrare eller 1 miljard dyrare? Det har ju en väldigt stor betydelse för att förstå om de gigantiska kostnadsökningar som vi ser har en rimlig förklaring eller inte. Men... Mycket intressant. Nu får jag bryta in här. Har du tittat på det? Vad är förklaringen till överskridanden? Kan man begripa varför man har sådana stora överskridanden? Hälften av överskridandena som är av förklarade skäl? Eller hur ser, har du tittat på det? Alltså det är en bransch som jag kallar för en bransch med anekdoter. Det finns jättemycket berättelser och historier och förklaringar. I bakgrundsrapporten som vi har skrivit så pekar vi på några lagförändringar som har inträffat och vissa andra uppenbara yttre förändringar som påverkar projektens genomförande. Men det gemensamma för alla de här förklaringarna är att det finns inga försök att avgränsa förklaringar och säga att så här mycket av kostnadsökningen beror på den förändring som vi kan se. Hörru du, jag undrar lite kring politiken och den här typen av projekt. Man hör att man påstår att politiken har glädjekalkyler och... Är det någonting som du har diskuterat, reflekterat över? Ja, det svåra här är att se rollfördelningen mellan myndigheter och politik. Mm. Det är ju givetvis politiken och de som fattar de här besluten när det gäller enskildheter är i händerna på de som är duktiga på att räkna på investeringar i vägar och tunnlar och vad det är för någonting. Så att det är en väldigt komplex rollfördelning mellan de där. Vad vi kan konstatera det är ju ändå det att det finns ingen systematik, det finns inga institutioner i den här processen, i politiken, som gör att politiken säger att det är viktigt att vi håller tillbaka kostnadsökningen. Det finns ingenting som heter inbyggda bromsar eller någonting i den där stilen. Utan har man väl en gång satt igång med någonting så tycks det vara i det närmaste omöjligt att avbryta det, även om kostnaden åker iväg väldigt mycket. Det där med inbyggda bromsar, då kopplar jag genast över till Leif då, apropå bromsar. Alltså hur det är i näringslivet? Finns det inbyggda bromsar? Och då menar jag inte bara på Scania. Ja, definitivt, därför att vi kan ju i näringslivet inte jobba så att bara kostnader drar iväg. Då har vi ju inget företag kvar. Det är helt omöjligt. Och det är därför jag säger stora projekt är det alltid från kontroll och se vad som har hänt. Därför det finns alltid ambitioner hos människor som går in i stora projekt. Man blir väldigt fascinerad av det här stora projektet. Och så lägger man till och lägger till. Och då måste det finnas någon kontrollfunktion som också ifrågasätter det här. Och som tar upp ett beslut högre upp i hierarkin för att säga nej, men det där ska vi inte göra. Eller det här ska vi göra, men då får vi den här kostnadsökningen. För då har man koll på kostnadsökningarna också. Och det tror jag är väldigt, väldigt viktigt också i politiken för att kunna förklara. Det är ju egentligen skämmigt, om jag får använda ett modernt ord, att man ska ha överdrag med faktorn 2 och kanske 3 på sådana här stora projekt och inte ha någon förklaring till varför det har blivit så här. Jag tycker inte att politiken i det fallet agerar ansvarsfullt inför medborgarna och skattebetalarna. Varför agerar inte, om nu Leif har rätt? Håller du med Leif, och varför är det i så fall så? Ja, alltså jag återkommer till det här som jag tycker är en underliggande faktor. De här institutionerna som vi kallar det på forskarspråk. Det vill säga hur vi bygger upp de beslutsmekanismer som vi har i samhället. Ska vi tänka på att när det gäller infrastrukturprojekt så är de ju väldigt regionalt lokala. Så att säga. De ligger i en kommun eller i en region. De första kostnadsberäkningar görs av ingenjörrepresentanter för den regionen. Och de vet ju det att ju billigare det tycks vara när man gör de första kalkylerna, desto större är sannolikheten att vi får in de här projekten i en plan sedermera. Så där har du tryck på att inte låta kostnaderna gå iväg. Genom att de ligger i en kommun och i en region
så finns ju också motsvarande tankar ifrån kommunpolitiker. Det vill säga att vi vill ju givetvis ha de här grejerna. Så vi vill inte driva upp kostnaderna för mycket. Men sen när beslutet är fattat, ja, det här projektet ska vi bygga, så finns det ju gott om exempel på kommuner som har kommit in i efterhand och säger att okej, ska ni bygga den här tunneln, eller ska ni bygga det här spåret här, så ska det gå en tunnel, för vi i kommunen vill inte ha det. Men då blir det jättemycket dyrare därför att kommunen ställer det kravet. Och ingen ifrån centralt håll sätter på någon brom. Så de här inbyggda motsättningarna eller inbyggda den här fördelningen av ansvar mellan olika nivåer och olika intressen ligger ju inunder och marer som en viktig beståndsdel av hela den här processen. Otäckt. Det du säger egentligen det är att både tjänstemän och politiker på lokal nivå har mycket starka incitament att underskatta kostnaderna. Det är det du säger. Exakt. Och ingen bluffar medvetet. Nej. Men alla letar efter de lösningar som tycks vara billigast. Mm. Och varför granskas inte detta från politiken på det sätt som man skulle hoppas på då, tror du? Det är ju 10 000 kronor frågan. Men en av de centrala aspekterna på det här, alltså dels så har vi en väldigt svag uppföljningstradition i offentlig sektor. Som Leif sa, ett företag som har röda siffror på bokslut måste förklara för sina ägare vad det är som driver de här grejerna. På samma sätt ser det inte ut i offentlig sektor. Vi har väldigt få uppföljningar av det skälet. Ett annat skäl är just det här med kommunpolitiker. Om du säger som så här att vi har fått in det här stora fina projektet i en plan och så åker kostnaderna iväg och så säger politikerna centralt, men herregud, titta nu på det här projektet, vi kan inte genomföra det, vi måste bromsa. Ja, vad händer då? Ja, men då kommer ju en regional opinion att utvecklas och säga, ni har ju lovat oss att bygga de här grejerna. Och så blir det då en politisk strid som kanske kostar väldigt mycket mer politiskt än de där miljarderna extra som det här handlar om. Så det är återigen den här processen mellan olika nivåer i beslutsstrukturerna som gemensamt verkar i riktning mot att det finns inga bromsar på kostnadssidan. Det billigaste, inom citationstecken, är att låta kostnaden gå iväg. Man fattar beslut på felaktiga grunder som man sedan inte vågar backa ifrån, därför att då har du där en opinion. Det är bra sammanfattning. Jag vill då knyta ihop säcken. Ja, Leif. Får jag bara... Jag lyssnar på det här. Jag tror inte det är enbart felaktiga grunder, utan man fattar beslut, utan man har en ambition och man har gjort hyfsat bra inskattningar vad det här kommer att kosta. Men sen när man väl har satt igång projektet, då är hela kontroll- och uppföljningsproceduren är väldigt, väldigt dålig. Plus ansvaret. Vem har ansvaret för de stora överskridandena? Och i slutändan landar det på politikerna inom regioner och kommuner. Ja, men då ska vi ta och knyta upp ihop säcken här, tänkte jag. Jag skulle vilja att ni båda har ett varsitt medskick till aktörer som fattar beslut i de här frågorna. Ska vi börja med dig, Leif? Ja, jag skulle vilja säga att just det här med när man sätter upp igång ett stort projekt, det finns väldigt mycket ambitioner bakom. Och stora projekt är komplicerade projekt. Och det finns så många faktorer här som man inte ser när man sätter igång projektet. En del saker ser man, men väldigt mycket ser man inte. Och man upptäcker det under resans gång. Och därför så är det så otroligt viktigt att man har en bra kontrollfunktion. Man följer upp och följer upp och följer upp. Plus, man måste ha en beslutsstruktur där någon eller några blir ansvariga för att fatta beslutet. Jag kör på, jag har sett det här och ni vill lägga till det här. Eller, nej,
nu får ni ändra på projektet som ni håller på en lägre kostnadsnivå. Och den ansvarsstrukturen, den verkar inte finnas. Ökad medvetenhet under resans gång så att det fattas explicita beslut snarare än att det bara rinner iväg, så tolkar jag dig. Ja, det måste vara så. Mm. Vad säger du, Jan-Erik? Ja, egentligen samma sak, fast lite grann formulerat på ett annorlunda sätt. Alltså, och jag ser det mer som ett minimikrav. Det vill säga att för alla projekt så ska man kunna följa vad som händer. Du måste kunna identifiera den första beräkningen, koppla den till den andra, den tredje, den femte och den här. Och sen kunna sitta med slutkostnaden, som är ju summan av alla fakturor som har kommit in, och jämföra det med det som har skett tidigare. Det här är en ganska trivial och lite gärna för oss räknenissar som man brukar säga ibland. Men utan det som ett ingångsvärde när du ska börja med nya projekt så kommer man inte att lyckas med någonting. Och vad man ska notera det är att även om så många väg- och järnvägsingenjörer säger alla projekt är varandra väldigt olika, så består alla projekt utav i grunden samma komponenter. Ett visst antal meter tunnel som ska sprängas, ett visst antal kubikmeter jord som ska flyttas och nytt grus som ska läggas in och asfalt som ska läggas. Komponenterna är gemensamt, det går att följa upp, det går att lära sig vad det är som har gått snett. Och då får man åtminstone en startpunkt för att börja den här diskussionen som vi resonerar om. Jag tycker det är fantastiskt bra att du driver de här frågorna. Kan jag få lägga till? Ja. Det här tror jag det är absolut viktigaste, med kontroll och uppföljning. Mm. För man gör ju inte det här bara för att kunna peka finger åt leverantörer, utan det är för att bygga en erfarenhetsbas. Mm. Så vi kan lära oss mer och mer och mer för varje projekt vi går in. Det är jätteviktigt, och det kan jag bara säga från industrin. Det är därför vi har den här täta uppföljningen, och varje projekt finns dokumenterat i detalj för att nästa projekt ska kunna lära sig från ett tidigare projekt. Det är fantastiskt att du tar upp det där, och jag tycker, och det beundrar jag dig för att det är väldigt viktigt att veta att man ska inte peka finger. Det är otroligt centralt. Men Jan-Erik, jag har hört att du kommer att driva den här frågan vidare redan i denna vecka. Du talar på Byggföretagen i veckan, va? Stämmer gott, och det är likartade frågor. Lite gärna vinkling av frågeställningen. När är det? Det är imorgon bitti. Det blir spännande, det ska jag titta på. Då så tackar vi för idag, och tack för att ni tog er tid. Mycket spännande diskussion, och fortsättning följer.